Söndagen den 11 juli år 2021. Gagarin här. Jag finner mig i Huddinge, Högmora Ringväg. Våra granne har fått gäster på. Och det är en del, tre eller fyra småbarn tror jag, som spelar fotboll nyss. Och som håller på och badar här bakom. Roligt alltid att höra barn ha roligt. Det här är vindruvor. Någon gång i augusti. Det är mogna. Tomaterna. Och jag håller på faktiskt med en antenninstallation här. För att kunna ta in Stockholms närradioförenings 3 FM-stationer på 88, 95, 3 och 101,1 MHz. 13 kilometer är det härifrån till Häggstensåsen. Och den här tre elements, eller eventuellt ska byta ut den till fem elements riktad antenn, pekar mot Häggstensåsen. Nu håller jag på att snygga till installationen och drar en kabel till andra sidan huset där det finns ett litet utrymme där lite utrustning ska stå. Kul. En pappa med sin son på en flakmoppe. Ja, klart slut härifrån.